Men goddagens YouTube och alla som följer och prenumererar och kommenterar och inte prenumererar. Så prenumerera, ni som är här. Idag blir det blir lite annorlunda avsnitt för att vi har filmat de här övergivna och det här samhällena som är på väg ner i Bergslagen. Men jag tänkte att jag ska göra ett kort avsnitt om även hur vackert det är på denna plats. Så att stanna kvar, häng med och njut av det vackra för en gångs skull. Som jag sa, det vackra ja. Och det vackra är ju, nu står jag alltså på ett ställe som kallas Finngruvan. Och här kan ni se Bergslagen. Kopparberg, Ställdalen. Ja, ni ser ju hur vackert det är. Vi kan zooma in här borta. Det är Ställdalen som ni ser där i horisonten där. Och då kan ni se hur stort det är. Fantastiskt fint. Men jag ska ta med er runt här. Man ska inte bara visa en sida. Man ska även visa det vackra som finns här. Men det har jag inte gjort innan. Det här är något helt nytt. Jag brukar bara vara på de här förfallna platserna. Så nu tänker jag att vi ska ta oss runt lite grann. Finngruvan ja. Bergslagen, gruvor, det har ni ju lärt er nu. Och det är ju så. Vi tänker att vi tar oss en liten promenad här uppåt. Så ska ni få se hur det ser ut i gammalt bergsdistrikt. Alltså det är otroligt fint här. Det är fantastiskt vacker. Vilken miljö. Och här är det mycket lämningar efter gruvindustrin då, så att det är mycket stängsel och det är mycket hålor och det är grönt vatten och inte grönt vatten och klart vatten och inte klart vatten. Och det här är ju Finngruvan vi har här nere. Vi ska se om vi kommer upp här. Jag fick faktiskt tipsen av en lokalbo. Som vi pratade med när jag var och filmade kontorshotellet. Och det är hans marker vi går på. Alltså det är dit måste du. Har du självklart det? Jag nappar. Jag tar mig hit. Och här kan ni se. Så det här är Finngruvan. Vi kliver över ett staket för att se. Otroligt fantastiskt. Vilken miljö. Det är inte bara ett samhälle som förfaller. Utan det finns ju någonting otroligt vackert här. Så jag tänker. Finngruvan har vi här. Bergslagensleden går här. Så finns det båtgruvan, kronschakt och allt möjligt här. Stånggång, ja. Och då han sa så är det ju öppna gruvor. Öppna inom bara situationstecken skulle jag säga då. Men alltså, där de har stängslat som här. Och ett rejält stängsel. Oj, oj, oj. Det är ett stort gruvhål ner. Oj. Oj, oj, oj. Jag vet inte om ni kan se, men jag ska försöka. Ett jättegruvhål ner här. Så det vajrar på sidan. Jag ser vatten i botten. Tänk, vi går runt här lite grann. Så
tänker här. Här bröt man då olika bergsgrejer med förmodligen järnmalm. För det är ju järnmalmen som är känd här uppe. Så. Men det är lite speciellt att gå här eftersom jag kommer ju från Strömstad och Krokstrand. Och det var ju, där var det ju faktiskt granit. Graniten som var poängen. Och min morfars bror var förman på stenogrit för bergs. Och så att, ja, jag är lite van med att gå ibland bergsmiljöerna. Så här går jag på någon gammal väg de har använt. Fantastiskt att gå här. Det är helt otroligt vilket ställe. Kolla med sten. Alltså, överallt är det bara sten. Här är ju Bergslagen namn för sitt själ. Många finnar var här. Svedfinnar blev de. På bruken så behövde de någon som höll på med kolen. Och det blev oftast finnar och de kallades svedfinnar, läste jag mig till i historierna. Det är fantastiskt. Här har vi några mer gruvhål här borta. Helt grymt. Här borta ska vi ta oss. För där ser det ut att vara väldigt... Oj, det är helt klart vatten. Oj, oj, oj. Shit, vad häftigt. Oj. Oj, vad häftigt. Det här är ju någonting som man inte ser ofta. Kolla, jag ska zooma in här. Kolla. Det är så kristallklart det här vattnet. Man kan se ner. Jag ser några rör ner i där. Jag ska gå lite längs sidan här och kolla. Jag ska zooma bara tillbaka. Ber om ursäkt för det. Ska vi se här. Ska vi se. Speciellt. Ni ser ju själva. Det är ju helt superklart vatten. Vilken grej. Så. Ska man hit så ska man besöka den här platsen, tänker jag. Det är inte bara ett samhälle som håller på att raseras och förfaller, men det är även också någonting otroligt vackert. Naturen, miljön. Alltså, jag tänker vi kliver över här. Helt otroligt. Jag känner på vattnet bara för det. Nu är jag nyfiken. Hur kallt det är. Nej, det var inte så kallt. Här kan ni se här nere. Helt otroligt vackert. Men det är djupt. Ja, nu har ni fått se lite vackra vyer istället. Och lite vad man kan göra.
En sak är säker. Förfaller samhällena så har du alltid naturen kvar. Som en resurs, tänker jag. Att turism, utveckla turismen kanske är ett alternativ här uppe i Bergslagen. Men nu har ni ju fått tänka med Finngruvan. Otroligt vacker plats. Ni kan köra upp här så får ni en utsikt över Ställdalen och Bergslagen runt omkring. Så att hoppas ni uppskattar det. Så uppskattar ni inte ett sånt här avsnitt, då tycker jag ni ska kommentera det. För då vet jag. Men uppskattar ni det så kommentera det också. Gilla. Dela. Och självklart, glöm inte att prenumerera. Men nu har ni fått sett lite vackert från Bergslagen också. Och inte bara samhället som är på väg att haverera. Så till nästa gång. Ha det gott. Ciao.